Nu har vi kommit fram till punkten där vi ska se till att upprepa marken. Istället för att ha en giganormisk lång mark som ändå kommer att vara oändligt lång så behöver vi göra en liten bit mark och få den här biten att upprepa sig. Det tänker jag vi tar och sätter igång med nu. Min vana trogen har jag förberett lite grann, lite bilder som vi ska använda. Så jag gör en mapp som heter Sprites. Och i denna mappen Sprites drar jag in de olika sprites som jag har förberett som jag tänkte att vi skulle använda oss av. Vi kan börja med spriten för marken. Den ser ut på det här sättet. Den här biten mark är tileable, det vill säga att allting som så att säga finns här borta kommer att upprepa sig till den där delen. Så i och med att den här är tileable så kan jag lägga de här bredvid varandra och allting kommer att funka alldeles, alldeles strålande. Så hur gör vi då det här? Vi tar och börjar med att titta på spelet som vi har. Där har vi en bit mark. Jag tar och tar bort min gamla markbit för den vill jag inte längre ha. Jag vill skapa mig en ny markbit så jag tar och gör en ny kub. Den här kuben tar jag och börjar med att placera som reset så att den kommer precis i mitten här nere. Jag vill göra kuben lite bredare. Skalar upp den fem gånger exempelvis. Bara för att visa att det här kommer att funka oavsett om saker är si breda eller så breda så kommer jag göra det här i vad det lider. Så kommer att finnas både markbitar, landskapsbitar och himmelsbitar. Och storleken på de här kommer att vara olika på alla tre. Bara för att vara säkra på att det funkar hur vi än gör. Så om vi börjar här så har vi en markbit. Den här biten ska vi ha en, ja, en box collider på, fast inte en box collider 2D. Så den där komponenten tar jag bort. Istället lägger jag på en box collider i 2D. Jag vet att jag kommer att behöva en rigid body, 2D versionen av rigid body även på den här. Min rigid body ska vara kinematic. den ska inte påverkas av fysiken. så... Där tycker jag den ser ganska okej okay ut. Jag vill inte kalla den för kub, den får heta markbit. Så, jag behöver en tagg på den här också för vi kommer ju att detektera att någonting slog emot den här. Så jag behöver en tagg på den för att veta vad som slogs emot. Jag addar en tagg och taggen jag addar är mark. Så med markbiten markerad så kan jag då tagga den som mark eftersom vi nu har satt den som en, som en, pre, eller som en tagg helt enkelt. Prefabs ja, det behöver vi också. Vi kommer att skapa en mapp som vi kallar för just prefabs och om vi tittar på min markbit så ja, det där är väl en ganska så bra början tycker jag. Vi kan ta och flytta ner våran markbit lite grann. Förresten, vi kan göra den snygg redan nu. Jag vill ha ett material, jag vill lägga på den här fina spriten jag hade. Så jag tar och gör mig en mapp som jag kallar för Materials. Och eh, i Materials-mappen vill jag ju ha ett nytt material. Och det här nya materialet ska då motsvara min mark helt enkelt. Jag gör mig själva materialet som vi kallar för eh, Ska vi vara lite engelska och kalla den för markmaterial exempelvis. Så, vårt markmaterial. Hur ska då det där markmaterialet ska se ut? Jo, jag vill ju använda min markbild på den så jag drar markbilden och släpper på Secondary Maps Detail Albado X2. Där har vi då en bild på hur mitt material ser ut. Det ser sådär ut. Vi kan nog kanske eventuellt fixa det där lite grann, men jag tar och lägger på mitt nya markmaterial på min bit genom att dra och släppa den där. Vi kan i GameView se hur det här ser ut. Det ser ganska bra ut tycker jag. Så hade det inte sett bra ut så hade vi kunnat ändra på värden på den här för att få den längre eller smalare eller vad det nu är för någonting vi vill ha den i både x och y led. Vi kan ändra offseten på den om det är sånt där vi vill ändå också. Hur hög smal vill vi ha den där också? Standardstorleken tycker jag ser ganska fin ut i vår scenvy. Så där har vi gjort en markbit och eh, nu tycker jag markbiten är bra så jag tar och gör en prefab av den genom att helt enkelt dra och släppa ner den ifrån sin scen ner i prefabsmappen och på det sättet gör vi en prefab av den. Så jag kommer att behöva flera stycken så jag tar och skapar mig en Empty som jag nollar ut positionen för och kallar den här emptyen för Markbitar. Flyttar in min markbit under markbitarna så tänker jag mig att i mappen Markbitar ska jag ha alla mina markbitar. Den första markbiten tar vi och placerar någonstans här nere där det ser okej ut. Duplicera den där så alltså jag får en exakt likadan till. Och eh, jag brukar göra som så att när jag har två markbitar så brukar jag ta och markera dem båda två och flytta så att i alla fall den ena är precis utanför kameran för då blir det lite lättare sen. Så nu är den utanför kameran i x-led 5,12. Jag snyggar till det värdet till 5, det underlättar en hel del nämligen. Nästa markbit ska vara ungefär där. Jag duplicerar igen. Sätter den markbiten där och kollar på och trilskas så här tills jag har fått marken helt enkelt att vara någorlunda rätt. Jag eyeballar bara in så att det blir ungefär rätt. Nu vet jag att en markbit är fem stor. Skalan på markbiten är 5. Jag placerade den första i minus 5, eftersom kommer hela markbiten utanför kameran. Om vi tittar på nästa markbit, så börjar den i position 0. Jättebra. Nästa markbit igen, 4,95. Jag vet ju att eftersom markbiten är 5 bred, så är det 5 bort den där ska vara. Nästa bit, 10 bort. Nästa bit igen, 15 bort. Så på det sättet så är det skapligt viktigt att placera de här initiala markbitarna på rätt ställe. För är markbitarna på rätt ställe då kommer allting annat att liksom följa efter och helt enkelt landa på rätt ställe. Så nu har vi en drös markbitar. Jag sa ju att vi på något sätt måste detektera när en bit av marken är liksom utanför kameran och det behöver vi göra nu. Vi behöver något sätt att repetera marken och för att repetera marken så behöver jag någonting som märker om markbiten har kommit utanför kameran. Jag gör som så att på min kamera så tar jag och skapar en ny Empty. Jag kallar den här nya Emptyn för Repeater exempelvis. Så, nu har jag en komponent som är en Repeater. Det enda jag vill ha på den här Repeaten är en komponent som är av typen box collider. Box colliders är väldigt bra för med en box collider så kan jag helt enkelt se om någonting har träffat på den här grejen eller inte. Så jag skapar med en box collider. Vi ser att boxen landade precis här nu. Det var kanske inte exakt det jag hade önskat. Så jag tar och sajsar upp den här i Y-led så att den täcker allt möjligt här. Sen så behöver den ju inte vara där utan den ska ju ligga här någonstans bakom alla prylar. Så jag flyttar den här i X-led så att den åker tillbaka någonstans där. Så nu funkar nästan det här men för att det verkligen ska funka så behöver den här vara en trigger. Så jag markerar i att den här boxen är en trigger också. Vi sparar våran scen. För att lösa det här vidare så behövs ju en grej till. Jag behöver en skript eller ett skript som kontrollerar det här. Så jag gör mig ett skript som heter Repeater Controller. New script. Create an ad. Okej, repeaterkontrollen la sig i vanlig ordning utanför mina assets så jag flyttar in repeaterkontrollen i skriptsmappen så det blir ordning och reda. Nu i skriptsmappen har vi tre stycken skript här. Jag vill editera det här skriptet en aning för att hantera hela den här grejen med att flytta saker och ting kan antingen dubbelklicka på skriptet som komponenten i vår inspektor eller jag kan dubbelklicka på skriptet där. Kan vi klicka på skriptet där för ovanlighetens skull. Det brukar jag ju inte göra. Så, kors Helsingdor, Vad ska vi nu göra? Vi vill på något sätt ta tag i den bakersta markbiten och flytta den framåt. Vi kan väl börja med att se, träffar vi på någonting? Jag säger ON-TRIGGER-ENTER-2D och vi skriver ut en liten debug utskrift på någon här. Debug.log och det jag vill skriva ut är att jag träffade på någonting och vi kan väl skriva ut namnet på den där grejen som vi träffade på. Namnet får jag reda på genom att fråga collision.name vad det var du träffade på. Vi återvänder till Unity. Tryck på play-knappen och håller ett litet öga ner till i bilden. här. Hastighet står det här och var. Hastigheten är vi inte så intresserade av så vi tar och tar bort det där vad det gäller hastigheten. Det ligger i Player Controller vill jag minnas. Vi tar bort det där med hastighet så att vi får en lite bättre vy över det hela. Startar återigen Unity och tittar vad det är som händer när vi trycker på play-knappen kan trycka på den här repeaten så ser vi att där träffade, där träffade vi markbit 1, och 2, och 3 och så vidare. Vi kan pausa det där och titta på konsolen. Konsolen innehåller alla saker som vi har skrivit ut i vårt spel. Här ser vi att vi först träffade Markbit, sedan träffade vi Markbit 1, MarkBit 2, MarkBit 3 och så vidare. Våran Collider som vi la här bak, vi hade ju ett objekt som vi la på vår kamera. Det här kamerat hade ju en box Collider som vi satte en offset på för att flytta den utanför bild helt enkelt. När den här box Collidern dyker på någonting då vill vi att den ska berätta vad den träffade på helt enkelt. Nu har vi fått grunden att funka. Det jag behöver göra nu är att ta reda på hur bred är en sån här bit av marken lite mer exakt och hur många bitar av marken är det och sen flyttar jag helt sonika den här första grejen jag träffade på flytta fram den och lägger den längst fram och det gör vi genom att ta x-positionen eller förlåt ta bredden på den här grejen multiplicera det med hur många stycken markbitar vi hade och jag får det ett nytt x-värde och vi placerar helt sonika våran kloss i det nya x-värdet som då kommer att vara här bort till stan utanför bild och bortanför den sista. Det är låter som en bra grej. Vår markbit som vi har, den vill jag tagga upp. så Taggen är mark än så länge och alla de här bitarna är taggade som mark. Viktigt att de är taggade som mark, för om de inte är det funkar ingenting. Så. Vår repeater controller, än så länge så gör den inte mycket mer än att skriva ut en debuggutskrift. Det ska den se till att göra nu. Det var två saker jag behövde komma ihåg. Det var dels hur många stycken markbitar har vi. Det behöver jag ta reda på. Den andra grejen jag behöver ta reda på är hur bred är en markbit. Så jag skapar mig en variabel markbits bredd också. Så jag, på något sätt behöver jag komma ihåg eller veta hur stora de här är. Så i startfunktionen tar vi reda på alla sådana grejer. Void start. Okej, okay, vad behöver jag göra i startfunktionen? Jag behöver ta reda på först och främst hur många markbitar det är. Ja. Find object with tag fanns det någonting som hette. GameObject.FindObjectWithTag FindObjectsWithTag Find om vi ska reda på flera. FindObjectsWithTag passar ju ganska bra därför att vi har ju taggat markbiten som just mark och det vi <coughs> det behöver, behöver göra är att ta reda på alla prylar som är taggade som mark. Vi behöver kolla hur många stycken prylar är det som är taggade som mark. För att göra det där så behöver vi dels spara undan alla gameobjekt som är taggade som mark så vi kan väl skapa en liten temporär array och en array ser vi att det är genom att vi har skapat oss en gameobjekt. Och de där två hakarna som vi har där, de är en array innehållande, ja, det vi kommer att berätta nu. Vad är då en array för någonting? Vi kan väl kort och gott säga att en array är en lagringsbehållare som kan innehålla flera stycken prylar av samma typ. Exempelvis så kan jag göra en array av heltal. Då kan den innehålla massvis med olika heltal. Jag kan inte stoppa något annat än heltal i en heltalsarray. Om jag vill göra en flyttalsarray så kan jag göra det också. Jag kan då bara spara flyttal i den. I det här fallet så har jag gjort en Game Object Array och det den kan lagra är helt enkelt Game Det är det enda den kan lagra. Så jag behöver ha reda på hur många markbitar det är. Så jag jag tar och fyller min temporära variabel. Find game objects with tag. Och det jag letar efter är mark. Så. Där. Jag tar reda på alla markbitar och sen för att få reda på hur många stycken det är så säger jag helt sonika antal markbitar är helt enkelt hur många stycken prylar ligger i den här Tempsaken som vi plockade upp. Så i startfunktionen så tar vi reda på alla prylar som är taggade som mark. Lägger dem i en array och sen kollar hur lång är den där arrayen. Så på det där sättet så har vi nog fått reda på hur många stycken prylar som är taggade som just mark. Jag tar, vi tar och skriver ut med en liten debugutskrift för att se så att det där verkligen stämmer. Antal markbitar och, antal markbitar och antalet markbitar som vi har har vi just precis sparat undan som antal markbitar. Vi tar och testar det här spelet. Det enda som händer är att i startfunktionen kommer den att berätta hur många markbitar som vi har. Tror det eller ej, men vi är nästan klara. Jag trycker på playknappen. Antal markbitar 6 står det där nere. Sex stycken markbitar och tittar vi i våran hierarchy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jajamensan, all sin dag, den räknar faktiskt rätt. Okej, nu vet vi hur många markbitar som vi helt enkelt äger. Vi behöver ta reda på hur breda de är också. Så... Vi tar och fyller på här lite grann. Hur bred är en markbit? Ja, för att få reda på det så tar vi återigen och säger att markbitsbredden är lika med och Precis som vi gjorde alldeles nyss så frågar vi det här gameobjekt som är taggat som mark. Find object med singular funkar nu för nu är det bara en av bitarna vi vill ha reda på. De är ju kopior av varandra så det räcker gott och väl att fråga en. Vi frågar en markbit hur stor du är. Det finns många sätt att göra det på men vi kan säga till Transformern som har en komponent som heter Lossy Scale som är ungefärlig storlek på en pryl. och Lossyscale.x ger mig då hur stor den är i x-led. Vi tar och skriver ut det där för... Det vi vill skriva ut nu är storleken på den här. Storlek på den här markbiten som då är lagrat som... Mark -bits så På samma sätt som vi har gjort tidigare så frågar vi vårt gameobjekt som är taggat som just mark. Hur stor är du i X-led? Och det sparar vi undan som en markbitsbredd. Vi tar och eh, testar det där spelet igen. Med lite tur så kommer det i utskriften här nere att stå att bredden är 5. Jag vet att det ska vara 5 och jajamensan, storlek kolon 5 står det där nere i rutan också. Så nu vet vi att det där faktiskt funkar. Nu har vi tagit reda på <hör> både höjden och bredden på våra markbitar. Så vad är nästa grej då? Jo, vi behöver ju på något sätt berätta att eh, den, här, den här nya markbiten ska flyttas helt enkelt. Så i vår on trigger enter så ska vi ta reda på hur många bitar som finns och hur breda bitarna är och flytta dem i x-led helt enkelt. Så vi tar väl och deklarerar en vektor 3, ja vi skulle kunna ha något annat också men det blir smidigast med en vektor 3. Vektor 3 är en ny på C hur får vi då reda på den nya positionen? Ja, vi tar och börjar med att kolla vad är det för position den här grejen vi har krockat med har just nu. Så collision.transform.x borde vara säger Transform position säger vi, bara. vi tar reda på positionen som prylen som vi har krockat med har just nu. Och sedan så förbereder vi lite grann för framtiden här genom att säga att eh, om det vi krockade med, det vill säga om den här collision är taggad som mark. Ja, då vet vi att det är en markbit och eftersom vi vet att det är en markbit så vet vi även hur vi ska räkna ut kommande positionen här. Så den nya positionen i X-led för den här prylen, blir ju hur bred är en markbit gånger hur många stycken markbitar finns det. På det krångliga sättet har vi då räknat fram hur mycket vi ska flytta Markbiten i X-led. Ni kommer ihåg den här fina pilen vi gjorde där vi tog och ritade. Jag hade en markbit och så ritade vi en pil fram till andra sidan. Okej, nu behöver vi då berätta den här eh, nya positionen för den här prylen. Så jag säger att eh, det jag har kolliderat med ska ha en transformposition som är det här som jag då har räknat fram som jag kallar för ny position. Så det här skriptet var häftigt. Det vi gör i skriptet är att vi börjar med att definiera upp två variabler. Hur många bitar finns det och hur breda är de? Sen tar vi och frågar efter de här två sakerna i vår startfunktion. Och slutligen när vi har träffat på någonting så tar vi och frågar den första prylen som vi träffade på. Och det börjar med att vi tar reda på vad är det för position den här prylen har just nu. Och skulle det då vara en markbit, vilket det bör vara eftersom vi inte krockar med något annat just nu. Så tar vi och frågar den här markbiten om, eller vi ber markbiten räkna ut en ny position. Och det gör vi genom att kolla hur bred är det en bit och hur många bitar finns det. Och sen sätter vi den här nya positionen för det vi har krockat med, det vill säga vår kollision grej. Dags att spara skript i luringen och hoppa in i Unity. Jag kan zooma ut lite grann för jag känner mig så positiv på det här. Vi tar och playar och testar det där. Storlek 5 skulle vi kunna sudda bort. Här upprepas inte direkt marken. Där kom en pryl som upprepades. Någonting är lite knepigt i skriptet här skulle jag gissa på. Hoppa tillbaka till min editor. Find objects with tag mark. Storleken skriver vi ut. Den behöver vi inte skriva ut för den vet vi stämmer redan. Kan ta bort den där. Då. Och om collision.tag, det vill säga om det vi träffade på en tagg som är mark, så ska den här. Eh, det ska funka. Får nog ta och kika lite. Jag hittade det lilla felet. Vi ska ju flytta fram markbiten. Vi ska inte ta och placera markbiten på samma ställe som det är, för om vi tänker efter fem gånger eller ja, fem stycken är ju en markbit och fem stycken har vi så expositionen blir ju 25 alltid. Vi vill ju flytta fram markbiten så plus är lika med borde ju vara så den nya positionen ska vi ju Ta, vi tar den gamla positionen och så plussar vi på den här nya positionen. Ett litet plustecken. Att det kan göra så mycket skillnad. Vi tar och eh, testar det där. Så Plus är lika med ska det ju såklart vara. In i Unity och eh, trycker på play. Jajamensan, nu funkar det. Nu ser vi uppe i bilden här att eh, den nya markbiten flyttar sig och lägger sig framför hela tiden. Varje gång vi träffar på någonting, vi kan väl visa våran repeater där också. Varje gång repeatern träffar på en markbit så flyttas markbiten och lägger sig framför där. Det var ungefär det jag hade hoppats på så på det sättet så gör vi helt sonika för att flytta en markbit och lägga markbiten längre fram hela tiden. Så vi kan nu hålla på och spela det här i 10 000 miljoner år om vi vill och marken kommer aldrig att ta slut. Strömmen kommer nog att ta slut långt före det har hänt tror jag. Men på det ganska enkla sättet så kan vi då detektera att vi har stött på en markbit och flytta den lilla biten längre fram i banan helt enkelt. Så gör vi det.